Varmt välkommen till veckans aktiesvep. Det är den 1 februari och vid mikrofonerna Jan Nils Brobacke och min kollega Kristoffer Berggren. Vi är båda analytiker här på CMC Markets. Hos oss på CMC så kan ni handla aktier i fler än 20 marknader runt om i världen. Det är lika enkelt att blanka som att köpa, och när man handlar utländska aktier så växlar man endast vinst- eller förlustdelen. Handla med eller utan hävstång, allt via vår prisbelönta handelsplattform. Betsson i veckografen, och de senaste veckorna har vi haft intressanta rörelser. Vi har tagit oss förbi den här långväga motståndsområdet runt 81-80 här. Handlats upp, och sen har vi haft lite sidledes rörelse under de senaste veckorna. Det intressanta blir nu om köpare kan försvara det här utbrottsområdet. Eller om det nu är så att vi säljer ner under igen. Då är det viktigt att den här positiva trendlinjen håller för ett återtest. Skulle den fallera, ja, då är det i första hand 69-70 nivån som jag håller koll på. Men kan vi nu bara hålla oss ovan här, köpare kan andas ut lite och sen hitta styrka igen, så ser det ganska spännande ut. Och tittar man på RSI så kan man också använda den som en form av styrkemätare, och vi ser egentligen hur den har skiftat i humör. Tidigare så handlades vi gjorde ganska många översålda nivåer. Det här är ändå veckografen vi tittar på. Vi kom inte upp speciellt högt i indikatorn när vi fick våra upprekyler. Nu är det lite tvärtom. Vi har kommit upp på överköpta nivåer. Sen i rekylerna så kommer vi inte speciellt långt ner igen innan det börjar ta fart upp i indikatorn. Vi ändå visar på att vi har styrka i den nuvarande rörelsen. Sen får vi se om rapport och så vidare kan försvara det. Men på det sättet ser det intressant ut. Catena Media, dagsgrafen. Egentligen inte så mycket att säga. Det säger sig självt lite hur det ser ut här. Men nu gäller det verkligen att köpare kan komma in och fortsätta försvara de här bottennivåerna som vi hade runt en 70 ungefär. Vi var nästan där när vi petade. Vi vände runt en 73-74 tror jag senast. Vi ser att vi har negativt momentum i RSI. Vi då kommer ner på översålda nivåer och börjar jobba oss upp. Så att kan vi få ett break här, ett litet momentumbrott, så är det intressant. Bekräftelse på, ja, vad ska jag, köpstyrka har jag där vi, om vi då bryter motståndet runt 80 här, och sen då att vi passerar den här negativa trendlinjen. Vi har lite medelvärden som också är liksom, behöver tas ut där för att vi får momentumbryt. Nej, men bryt över i RSI och bryt ur trendkanalen och försvara 70, då ser det ju ut att vara bra risk reward. Bryter du ner under 70, ja, då ser det inte alls bra ut. Handelsbanken i månadsgrafen. Vi ser att vi fortsätter att försvara 95 kronor. Tidigare stöd intakt sedan 2013. Med några spikar under. Däremot så handlas vi kraftigt under uppåtgående trendlinje. Intakt sedan botten 2009. Då. Så att i det långsiktiga så är det en negativ indikation. Nu har vi fått 1, 2, 3 månaders konsolidering kring den här nivån då. Så börjar köpare komma in, så finns det targets betydligt högre upp. Då har vi 111 och sen egentligen ända upp mot större nedåtgående trendlinjen här, 125 spänn på uppsidan. Men vi är nära det här motståndet, och det krävs inte mycket för att vi ska börja trickla under, och då ser det snarare väldigt, väldigt negativt ut. Så att absolut intressanta nivåer som den handlas vid. Skulle 96 kronor ge vika här, då ser det inte bra ut alls tycker jag. Men återigen, sätter vi en botten här, då finns det potential för uppsida i Handelsbanken. Har du några andra nivåer där? Nej, det är intressant att be om köpare i Nordea skulle liksom trycka den förbi en intressant motståndsnivå på uppsidan, så handlar det här om att köpare i Handelsbanken ska försvara ett viktigt, viktigt stöd på nedsidan. Så att köpare har en viktig roll i båda casen, men lite olika infallsvinklar. Veckografen här i Husqvarna, och vi har haft ganska stora svängningar, men ändå konsoliderat under en lite längre period här faktiskt. Och vi har varit upp och testat motståndet vid 72 ungefär. Vi har kommit ner och testat stöd runt en 62. Och sen nu till slut, för några veckor sedan, bröt vi förbi den här negativa trendlinjen. Och därefter har vi också konsoliderat, fast betydligt mycket tajtare. Så det intressanta här nu blir ju att köpare kan försvara den negativa trendlinjen. Det vill säga att vi inte handlas ner under. Och sen då ta sig förbi motståndet runt 72 ungefär. Skulle det sälja på, så som sagt att den håller sig intakt. Fallerar den, så har jag ett stödområde 65 ner till 62 ungefär. Det vill säga botten i den här konsolideringen och egentligen den rörelsen här.
Då har vi JM i månadsgrafen och handlas just nu under ett viktigt motstånd vid 190 kronor lite drygt. Det är alltså toppen av den här konsolideringen som har varit intakt sedan egentligen slutet av 2017. Då. Vi har ju konsoliderat mellan 160 kronor lite drygt och 190 kronor på uppsidan. Intressant månadsstängning idag, alltså du säger igår var sista handelsdagen och vi ser att vi har stängt över den här större nedåtgående trendlinjen. Kombinerat med att vi har försvarat tidigare motstånd som nu agerar stöd. Så jag menar på att fortsätter vi att försvara 160, vi kan ta en runda ner här och återtesta den nivån, så har JM bottnat ur på lång sikt. Det är huvudscenariot. Skulle vi flytta under 160 kronor tror jag får man vara försiktig då. Sticker vi över 190 så indikerar det rejäl styrka. Och det här var alltså JM i månadsgrafen. Det jag bara skulle vilja lägga till här är, jag brukar prata om de här svansarna i candlesticks och så vidare. Vi har ändå svansarna på större, alltså nedsidan till största del här, och det här är ju månadsgrafen, vilket ändå visar på, vi hade en riktigt stökig höst, men köpare ändå på något sätt varit lite intresserade av det här bolaget och kommit tillbaka, och senaste månaden då har vi haft en, ja nu har det varit riktigt bra, så att ett brott av den där röda linjen, den, då ser det faktiskt ganska intressant ut. MTG har vi framför oss, det är dagsgrafen det här. Intressant motståndsområde runt den 315 som vi har jobbat på x antal gånger. Vi har varit uppe och peta där de senaste dagarna. Så det viktiga nu blir egentligen att vi kan trycka oss förbi det motståndsområdet för att sen leta oss vidare uppåt. Vi har ett gap här då, och sen så kommer den långa trendlinjen betydligt mycket högre upp. Så att det ser intressant ut om vi kan ta oss förbi motståndsområdet runt 315. Börjar det vika ner nu? Så dels den här trendlinjen, att den är intakt. Nu är vi precis där och handlar, så att det krävs inte mycket för att vika ner under den. Men sen så kommer jag hålla koll på stödet runt 298, att det håller emot. Passerar vi det, då ser det inte alls lika intressant ut längre. Ja, men jag håller med. Kan vi försvara de här nivåerna, så 325-330 kronor där blir ju jättespännande. Nordea i månadsgrafen. Och vi stängde den här månaden under viktiga skiljelinjer för mig, 85 kronor. Vi har kommit ner ganska ordentligt, bottnade ur runt 74 spänn, studsade rakt upp, så kraftigt studs upp. Och nu än så länge försvarare säljer den här nivån. Så jag tycker mig se att så länge vi inte passerar och kommer upp ovan den här månadstrendlinjen som är intakt, eller alltså den var intakt på köpares sida och har nu brutit ner, så länge vi inte kommer upp och stänger i det här området på månaden, då indikerar det att det är en fortsatt nedåttrend för Nordea, och det hänger även ihop med en potentiellt långsiktig negativ syn på OMX då. Så vi skulle i princip kunna ta oss upp ända till 87 kronor. Det jag tyckte var viktigt att se här var att vi stängde under den här trendlinjen, alltså lite drygt 84-85 kronor. Tar vi oss upp här ovan, visst, då har vi en annan story, ett annat case. Däremot om vi fortsätter att försvara den här nivån för säljare, så ser det inte jättebra ut för Nordea. Skulle man kunna få se den i veckografen kanske? Ska man se några... Ja, den blå linjen där som har ritat in, vad har vi den, runt 84 ish, 85, blir ju jätteviktig. Nu är vi väldigt nära där, så att kan man få en bra rapport, visst, då kan man ju trycka vidare. Så att den där ser spännande ut, om köpare kan ta sig förbi. Då har vi Peab som egentligen har konsoliderat mellan lite drygt 85 kronor och 70 kronor då. Sen 2018, och vi börjar närma oss en viktig nivå, en viktig outbreak åt något håll. Vi vet inte ännu vart det är på väg. Kan vi nu stänga över den här nedåtgående trendlinjen, etablera oss ovan fortsatt 70 kronor på nedsidan, så ser det positivt ut. Då är det i första hand den här 85 pupsen när jag tittar på. Tar vi även ut den, så är det nya högsta på gång, eller i alla fall testa högsta då. Däremot flyter vi under 70 kronor. Uppåtgående trendlinje kombinerat med tidigare motstånd som nu avgerar stöd. Då får man vara försiktig. Då finns det nivåer betydligt längre ner att titta på. Men spännande PEB i månadsgrafen här. Stora Enso. Och vi ser att vi är i veckografen och har handlats upp sen botten vid 100 kronor. Varför var 100 viktig? Tidigare motstånd som så ofta enligt teknisk analys börjar agera stöd kombinerat med en uppåtgående trendlinje. Nu återtestar vi den här större nedåtgående trendlinjen på rätt sida för köpare. Det vill säga att vi bröt över den här i början av året och så har vi handlats ner lite. Jag tror att
vi har utrymme att ta oss lite längre ner, men så länge vi försvarar 100 kronor lite drygt, då tycker jag det ser positivt ut. Då indikerar teknisk analys att vi har brutit den här större nedåtgående trenden som påbörjades 2018. Vi ska hoppa över i månadsgrafen och se om vi ser något annat. Även där har vi fått en positiv stängning över viktiga nedåtgående trendlinjen. Vi har utrymme att ta oss lite längre ner. Så även i månadsgrafen så tycker jag att den ser bra ut givet att 100 kronor försvaras då. Skanska i månadsgrafen, vi ser att botten sattes för lite drygt 140 kronor tidigare motstånd som nu agerade stöd, kombinerat med en uppåtgående trendlinje. Nu har vi närmat oss en viktig nivå på uppsidan, 160 kronor lite drygt. Försvarar säljer den här nivån, då tror jag att vi har ett ben ner att förvänta oss, det vill säga nedåtgående trendlinje intakt sedan toppen 2017. Skulle vi bryta över ska det indikeras styrka enligt teknisk analys. Men så länge vi försvarar den här 160-nivån så ser det ut att kunna bli en sväng ner. Och vi kan dra tillbaka den och se att det var även toppen 2007. Då, så det har historisk signifikans också. Så 160 på uppsidan finns det potential att gå ner mot den här bottennivån kring 140 kronor igen. Då. Det är väl det jag sitter och kollar på här i månadsgrafen. Då har vi veckografen på Clearo Group framför oss här och vi ser att vi har handlats upp en del sen vändningen här i slutet av året. Nu börjar vi närma oss intressanta motståndsnivåer. Dels testar vi den här positiva trendlinjen från fel sida då. Köpare behöver pressa förbi. Vi har en negativ trendlinje som möter upp här runt en 11 också. Plus att vi har ett horisontellt motstånd och kraftig rörelse här efter den där vi var uppe vid 11.50. Så att det är lite utmaningar för köpare på uppsidan. Vi har också ett långt medelvärde där och så vidare. Så det man vill se på rapporten då är såklart en riktigt fin köpstyrka. För kommer vi inte förbi här, testar upp och testar och sen viker ner. Och då ser det helt plötsligt mycket, mycket svagare ut. Så att nu är det verkligen upp till köpare att trycka kursen vidare här. Så där, det var veckans aktiesvep med mig Nils Brobacke och min kollega Kristoffer Berggren. Frågor och funderingar, för kan ta höra av er till oss. Det är den 1 februari. Missa inte vår podcast Björnfällan där vi idag släppte ett nytt avsnitt med Lars-Erik Lundgren på Aktieansvar. Stämmer, stämmer. Mycket gott där. Ja, inte så mycket mer. Jag får önska en trevlig helg och lycka till med handeln i rapportfloden här kommande. Ja, och perfekt att kolla in på tradesimc.se här när det är just rapportperiod för spännande och fantastiska nyheter. Säger vi så. Ha det gott. Hej.